I detta avsnitt av närkontakt med UFO kommer vi att berätta om hur vi fick ett 50-tal sexpunktssystem inritade på en karta från utomjordingarna via Chani. Vi fick även tidtabeller då sexpunktssystemen var aktiva. Så här ser kartan ut över området kring Österåkers kyrka. Man ser områden som är markerade med en bokstav och ett nummer. Platserna är placerade enskilt eller i större eller mindre grupper. Vi ser här några platser. U12, BG10, U13. Det ligger på fornlämningar eller i närheten av gravfält från vikingatiden och järnåldern. Så här ser tidtabellerna ut. Man ser platsens namn, datum, klockslag och tiden när den är aktiverad. På senare tidtabeller finns även namnet på Vitidstunneln med i tabellen. Enligt Chani kopplas en vitidstunnel upp genom rymden mellan en plats på jorden till en plats på en annan planet. När tunneln har en hög aktivitet kan utomjordingarna färdas genom tunneln. Den bildar en sorts wormhole genom rymden. Alltså en genväg genom vår tredimensionella verklighet till en annan del av rymden. Sexpunktssystemen brukar även kallas portaler eller stargates. På de sista tidtabellerna vi fick fanns även styrkan på aktiviteten med, vilket betyder att det finns olika kopplingsgrader genom tunneln. Varifrån har nu Chani fått dessa uppgifter? I en villa i Danderyd, dit hon åkte för att hämta informationen. Vi hade svårt att känna om platsen var aktiv och vår elfältsmätare gjorde bara utslag vid hög aktivitet. Därför sökte vi nu efter en bättre mätmetod. Vi lärde oss att använda vinkelpinnar av en slagruteman. Det var enkelt att lära sig metoden och vi började använda denna metod som var mycket bättre än elfältsmätaren. Jag började på testa om jag kunde gå längs gränsen. Och pinnarna pekar att nu är du fel, nu ska jag inåt. Och så går jag inåt och då pekar den, är det riktigt pekar den så. Så med träning så lär du kunna gå och ta ut gränsen genom att gå så här. Inte hålla på att gå fram och tillbaka, det är så jobbigt. Jag var så konfunderad när jag gick och kollade sen. Men din klocka gick ju fel. Jo, så att aktiviteten hade ju gått igång och helt plötsligt fann du gränsen på ett annat ställe, eller hur? Jo, men jag var ju och kollade in området där va. De är en bit ifrån varandra först va. Ja. Och plötsligt så gick de ihop så jag trodde jag hade missat rubbet. Kan du visa de pinnar du har satt upp som är när gränsen flyttar sig? Titta här så ser man ju då gränsen, inre gränsen. Ja. Ungefär vita pinnarna och de här som står upp va? Ja, det är inre gränsen, när det är inaktivt. Ja, den vita la jag och pinnen satte du. Ja, men och du har tagit granruskan där också? Ja. Men inte den där borta, den ligger så här. Det går som en rund där. Ja. Och sen hade jag ju 10 minuter kvar tills jag trodde det började bli aktivt. Ja. Och när jag kom hit och skulle kolla igen så har jag gränsen här ute med pinnarna, de här som står upp. 4 meter ifrån. Den här höga också? Ja visst. Ja. Det är alltså 4. Ja, men den där pinnen är tjockare, du ställt ner den? Ja. Ja. Visst, så då hade gränsen flyttat sig så. Jag fattade ingenting för att jag hade ju mätt upp det inre området. Så mätte jag med sexpunktssystemet här. Ja. Och då blev jag ju alldeles vill. Ja. När jag tittar på pinnarna här, men det är klart, då går de in i varandra när det är aktivt. Jag trodde allt gick åt fel håll. Ja, just det. Det är ett område till som är aktivt här nere. Inte nu, men det var. Ja, och då flyter de ihop. Ja. Du hade den på mitten, det borde bli lika runt ändå. Det borde gå in i hörnen, visst blir det så? De här punkterna ner och så här verkar det så.
Ja. Så neråt så. Jo, det fortsätter Vad är så. det för några pinnar som står här? Ja, men vi satte upp pinnar på områdena. Jag skulle först ta det här området vi ringa in och så ska jag ta det där. Och det blev ju alldeles konstigt när det blev aktiv tid. Ja men titta, här står precis rätt. Den där pinnen. Ja, Då är det här mitt område. det här. Här där vi står nu och så uppåt här. Hur då mitt? Alltså att vi har ett mittområde och områden vid sidorna. Ja, vid tallen är en mittpunkt, eller en sån där hornhav, vad kallar du den? Centralpunkt. Ja men det verkar ju ha satt någorlunda rätt i alla fall. Ja, men vi har ju ringat in allihopa. Jo men det är ju bara för att det har varit... Det här är ingenting som aktiveras en och en. Ja, men vi har frågat efter inre kant på 6-punktssystemet. Ja. Det är ju alltihopa, ja. Helt självklart. Det är klart. Det förklarar varför ni fick så konstig form på det. Ni har fått ihop hela klumpen. Jo, det är det vi har fått. Och de sitter ihop och då blir det ingen sexkantig. Nej, det vart en oval. Ja. Det här verkar vara mittområdet. Ja, där du står nu. Ja. Det där är mittpunkten. Ja. Ja. Men sen har träna och någonting där borta, de här horn och hand. Bett. Ja, Är det men så? förmodligen är det 2 träd. Ja, just. Ja, det är 2. Det är det jag säger. Och hörnerna. Då är det förmodligen... Det där är nog ett horn. Det där är nog hornpunkten och det är hanpunkten. Måste de alltid ligga norr och söder om det? Ja, Eller? just det. Vilket håll är norr då? Norr är ditåt. Nej, men de här ligger inte, vadå norr och söder? Ja, jag tror de stora ränderna ligger på det. Så. Vilka ränder De här. De här. Kraftiga? Norr. Jaha. Söder. Eller norr. Ligger det alltid så? Ja, det brukar i regel göra det. Ja. Så det borde betyda, om vi tittar på den här så borde det betyda att spetsen på systemet borde vara... Ja, det är rätt. Där har vi pinnarna där. Om du tittar vid din fot så sitter pinnar där. Här. Var? Där. De är lagt ihop så Alltså, man säger att det är någonting. Där? Ja. Ja, vi kunde Man inte får ju sätta dem i pinnarna pinnar. där gick att få ner De här dem. 2 områdena vi hittade där uppe. Det är ett område som sitter här och ett område som sitter här. Det här har vi ju ingenting. Nej, men bortanför Utan träden. där. Här börjar väl ett. Då börjar förmodligen, ett sitter nog förmodligen ihop här. Och ett sitter förmodligen ihop här. Sen sitter det där som vi hittade där nu, det är här va. Och det här området du hittade som var lite annorlunda energi, det är här. Men då ska vi, här nere kan finnas ett område. Här Va? finns det. Ja, ska Då vi blir gå ner det och titta ett. på det? Här är det ju ingenting bakom oss. Nej. Så här Men är är det två. inte ett, här har du väl ett va? Mellan de två, 1, 2. Ja, Är det inte? frågan är om det inte ligger, det ligger en här. Och så en Och här. en så och så kommer nästa här ja. Och Ja. nästa där Ja, och kanske 4. ett Där här, ja. va? Jo, här finns det Och ett flera. här. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det är förmodligen 7 som jag sa förut. Det är förmodligen 7 områden. Och det borde... Så här ser vår kartläggning ut av 6-punktssystemet U12. Vi hittade båda spetsarna och långsidorna på sexkanten. Vi hittade dessutom en mittpunkt och en manlig punkt och en kvinnlig punkt i systemet. På mittpunkten känner du dig kraftfull och kan använda den för healing. Du kan även använda den som en portal vid kontakt med andra dimensioner. På den manliga punkten känner sig män kraftfulla, på den kvinnliga punkten blir kvinnor kraftfulla. Byter de plats blir båda svagare. När 6-punktssystemet aktiveras på de tider vi fått av tidtabellen förflyttas gränslinjerna utåt och ger då en större sexkant och du kan känna mer energi inom området. Det angränsande 6-punktssystemet aktiveras också
samtidigt och går ihop med U12. På arkeologernas karta över området så fann vi att U12 är utmärkt som ett grav- och boplatsområde. En boplats med långhus och kultplats med gravar. Nedanför U12 på dagens golfbana var det en havsvik på 1000-talet med en hamn och tull för båtar som skulle segla till Uppsala. Det fanns en bebyggelse runt havsviken. Alltså, hela området är fullt av gamla fornlämningar. Vi har tidigare funnit att det finns en koppling mellan fornlämningar och sexpunktssystem. Denna plats är inget undantag.